Jaha, då ska jag be att få påkalla er uppmärksamhet medan vi samlar energi för det sista avslutande passet på årets höstmöte. Det är ett pass som är väldigt speciellt för mig som chef för Riksantikvarieämbetet, för att här har jag nöjet och glädjen verkligen att välkomna ett antal av mina kollegor, myndighetschefer, representanter för flera, inte mindre än 7 andra statliga myndigheter som vi har en väldigt speciell relation till och som vi samverkar väldigt mycket med ifrån Riksantikvarieämbetet. När man ser de här personerna, då kan man ju få lite funderingar kring det här med jämställdhet och så, vad gäller generaldirektörer. Jag ska väl bara kanske för upplysningens skull meddela att jämställdheten bland myndighetschefer i Sverige är ganska god. Jag vill minnas att det är ganska precis 50-50 sådär. Men det kanske ni inte tror på mig nu när ni ser det här gänget som kommer upp. Hur som helst, för att leda detta avslutningspass så har vi tagit hjälp av 2 personer. Och då ska jag be att få presentera dels Kesar Mahmoud som är avdelningschef hos mig på Riksantikvarieämbetet. Eller hur? Och så vill jag presentera Eva Caron som är verksamhetsledare, biträdande länsråd vid Länsstyrelsen i Västernorrland. Jag lämnar ordet till er. Men tack Lars. Igår gjorde jag misstaget att inte ställa den här töntiga frågan. Hörs jag? Ja, bra, tack. Lars, jag tänker du kan väl stå kvar här för du kommer få sällskap snart. Men innan det skulle jag vilja ställa en så här sportjournalistisk fråga till Eva. Eva, hur känns det? Jag vill svara genom att kolla om jag hörs, men visst hörs jag. Tack. Jo, hur det känns? Ja, det är en bra fråga efter de här dagarna kan jag säga. Det är så där, det är mycket intryck. Fortfarande fullständigt osorterade. Men det var några saker som har skavt lite i mig faktiskt. Och inte på något negativt sätt. Det var redan i vår kulturministers inledningsanförande när hon började prata om det där med att karva i värderingar. Och i den här kontexten så är ju då kulturarvet stämjärnet med vilket man karvar. Och jag känner lite grann att det var klokt och lite grann så har jag tänkt att det är det vi gör. Det var dessutom, ska jag hem och så ska jag tvätta om min hjärna. Av den enkla anledningen att på något sätt har jag väl också hamnat i en insikt att det är dags kanske att börja fundera lite på vad vi lägger för betydelse och hur vi hanterar begreppet mångkulturellt och identitet. Så lite så tänker jag. Men det har varit bra dagar och det har lett till en del insikter. Både för egen del och för sektorns del. Och jag gillar också att det var någon som sa, jag vet inte, minns inte vem nu, som sa att vi ska sluta prata om sektorn och börja prata om samhället. Jag tror att det var Joanna Koljonen i avslutningen. Ja, det var när hon summerade. Och det är också något som jag tar med mig hem. Så. Och för egen del då, Kesar? Ja, men jag håller med dig. Jag tycker också att det har varit en verkligen jättebra 2 dagar. Kenan Maliks anförande gjorde verkligen ett jättestarkt intryck. Det var mycket, mycket kloka grejer som sades igår. Men något som jag har blivit mer och mer övertygad om, det är det där, alltså komplexiteten i de frågor vi håller på att jobba med. Egentligen vikten av att många behöver dra, och inte bara att det låter som en klyscha, men att många behöver göra saker och ting för att det ska hända något. Det räcker inte med Riksantikvarieämbetet. Jag är ledsen, det räcker inte med länsstyrelserna. Det är lite det som är att vi behöver upp och ut ur det här sektorstänkandet. Vi måste bli en angelägenhet för många fler. Och idag har vi ju, du och jag har ju fått nöjet att tillsammans med 8-9 myndighetsföreträdare att få resonera lite kring men vad gör man och hur relevant är verksamheten. Så jag tycker att vi välkomnar väl upp våra gäster på scenen med en varm applåd. Det kommer bli ganska så här trångt och mysigt där på scenen. Men så som... Nu ska jag se till så att det brusar. Upplägget som jag och Eva har tänkt lite är att vi ska ställa 2 frågor till er. Och till vår hjälp
har vi Knut och Micke som ska hålla upp var sina skyltar som är, visar från 0 till 100. Så tanken är att myndighetsföreträdarna ska få placera sig längs den här skalan. De är inte godkända, de här skyltarna, av Trafikverket, vill jag bara säga. Men Johan kanske kan hjälpa till med det. Men jag tänkte på det, så det som är också så här, kan vara viktigt att påpeka, det är att alla ska, det är inte meningen att alla ska stå vid 100. Så att om man är modig nog att stå vid 15 och 20, så kanske det är precis där man ska vara. Utan det är just det där samtalet efter. Så jag tycker vi börjar med första frågan som är så här, hur aktivt jobbar ni med kulturmiljö och kulturarvsfrågor? 0 där borta och 100 här. Har ni hittat ungefär? Jag tycker det ser ut som en väldigt bra spridning längs den här linjen. Jag tycker vi kanske kan börja längst bort här vid 100. Ni som har ställt till vid 100, skulle kunna exemplifiera lite vad ni gör? Lars håller i mick. Det kanske är... Ja, men ska jag börja kanske? Hörs det den här micken nu? Ja, nu kommer det bättre. Ja, men jag kan ju börja. Det är klart att Riksantikvarieämbetet står på 100 eller 110 de här frågorna. Självklart är det så. Och jag tänker också att om det bara vore upp till oss, om kulturmiljö vore ett samhällsintresse överordnat alla andra samhällsintressen, då minsann skulle vi verkligen få se en rejäl måluppfyllelse. Men nu är det inte så. Men vi står absolut här. Och det, ursäkta, tack. Och det är ju inte så förvånande. Och det här är faktiskt inget blindtest. Så nu ska de här personerna på scen också få presentera sig så att ni ser vad som har hänt under den här frågan. Ja. Jag kan börja då. Jag heter Monica Stridsman och är generaldirektör på Skogsstyrelsen. Med uppgift att genomföra skogspolitiken. Att jag står här... Det beror på att jag anser att allting hör ihop. Vi jobbar ju bland annat med att genomföra de, framförallt miljömålet levande skogar. Där ju kulturmiljövården är jätteviktig. Och jag har ju varit här hela dagen och jag har gjort en reflektion att nästa år gör vi det här ihop. Varför ska vi sektorisera allting så väldigt? Alltså, jag har lärt mig massor idag och varje gång vi har möte med de myndigheter som vi samverkar med så lär alltid jag mig massor med nya saker. Jag blir klokare och jag tror att de som samverkar blir lika kloka som jag. Monica, jag tänkte på... Och vad vi gör då undrar lite mer konkret. Mm. På vilket sätt precis jobbar vi med? Precis som jag skulle ställa frågan om. Kulturarvet. Ja, dels är det så att vi har ju under ett antal år jobbat med att få mer gemensamma målbilder för hur det ska se ut i skogen efter en avverkning. Och där ju kulturmiljövärdena är en jätteviktig del. Så att vi har alltså idag fungerande målbilder som nu håller på att inarbetas i de olika skogsföretagen. Allt sånt här tar lång tid. Det kommer ta innan det här funkar, vad heter det, 100%. Men det känns ändå som att vi är på väldigt god väg. Och jag tror att den viktigaste faktorn för att det här ska funka, det är det ledarskap som ju faktiskt skiljer sig åt en del mellan olika företag. Tills det tränger ut ända ut i kapillärerna, som vi säger. Monica, jag tänkte på att årets tema är ju kampen om kulturarvet. Och finns det någon sån här kamp eller konflikt när det gäller skogsfrågorna? När det gäller skogsfrågorna? Om jag tänker på kring det här med kulturarv, pågår det någon kamp där ute? Alltså det som, jag tror att när det gäller naturresurser, där jag tycker inte att man ska dra en skiljelinje mellan kultur och naturvärden och naturresurser, för att det hänger ihop. Och det är självklart så att när det handlar om naturresurser, som jag främst jobbar med, så uppstår alltid konflikter, blir målkonflikter mellan olika intressenter. Och
Till en viss del kan man nå en större samsyn om hur det ska se ut, men i vissa fall så behövs det politiska avvägningar, som till exempel hur mycket man ska skydda. Så att visst finns det konflikter, och det finns starka konflikter. Tack. Jag tänker då kan vi fortsätta bara skicka mikrofonen vidare. Lennart Johansson, länsråd i Kronobergs län, i Kronobergs länsstyrelse. Och jag står här då som samordnare för kulturfrågorna bland oss 21 länsstyrelser. Det som har hänt hos oss är bland annat, tycker jag, och då talar jag för alla länsstyrelser nu, är den samverkan som har kommit igång sedan några år med Riksantikvarieämbetet, som har lett till att vi har fått tydligare uppdrag, och de nationella målen och nu som omskapas i en vision har också gjort det lättare för oss att jobba med samhället. En länsstyrelse jobbar ju inte sektorsvis egentligen, eller ska göra, men vi har alltså fått tydligare mål på det här området, hur det kan vara en del i samhällsutvecklingen. Och det utvecklas och det byggs upp lite olika utifrån länens olika förutsättningar och hur man har resurser och prioriteras och hur det efterfrågas. Men det som jag tror är gemensamt nu på de 21 länen och länsstyrelsen, det är att man är mer kopplad till regionens arbete. Och bland annat genom samverkansmodellen, Kulturrådet och samverkan nationellt, men också då att man bygger ihop det med den regionala utvecklingsstrategin när man gör sin kulturplan och handlingsplan inom kulturområdet. Och vårt andra uppdrag och roll som man har haft i institutionen väldigt länge, att främja utvecklingen, har också lett till att man ser kulturen mycket tydligare som en tillväxtfaktor och en drivkraft. Och där jobbar man alltså tillsammans. Jag tror också många, när det hänger upp sig, för den frågan kommer nog annars, genom natur och de andra uppgifterna som vi har, då tror jag fler och fler länsstyrelser kallar ihop till strategiska samtal, alltså bra dialog med alla aktörer. Och med alla menar jag då näringsliv, organisationer, kommuner, regionen, alla som har åsikter. Och på det sättet, när man börjar lyssna på varandra och ha en gemensam målbild, så blir det helt andra gemensamma målbilder i länet faktiskt. Så det utvecklas hela tiden, och som jag känner en del av den nationella samverkan som har blivit bättre och bättre, och tydlighet genom vad man vill i området. Och Lennart, får jag fråga, var står du? Är det 92 eller 87 eller? Nej, 94. 94, ja, det är bra, tack. Faktiskt. Tackar. Jag heter Björn Andersson och är generaldirektör för Statens fastighetsverk. Vad gör vi? Jo, vi förvaltar en stor del av det nationella kulturarvet, brukar vi säga. Så en väldigt stor del av vår verksamhet handlar om att ta hand om kulturmiljöerna på bästa möjliga sätt. Så vi tycker nog att vi bidrar väldigt starkt till kulturpolitiska målen. Men jag står inte på 100. Och det gör jag helt enkelt därför jag tror vi hela tiden kan bli bättre. Och jobba bättre. Så jag står någonstans på 71,6. Ödmjukt. Ja. Och tack. Andreas Mattisson, jag är enhetschef på Jordbruksverket. Och jag ställde mig här på 46,3 med följande motivering. Vi har rätt så bred verksamhet. Veterinärverksamhet, djurfrågor, djurskydd, marknad, livsmedel, fisk, miljö, växtfrågor, landsbygdsfrågor. Jag tror det kulturmiljöfrågorna sker genom flera av de här områdena. De bitar som man kanske ska lyfta fram mest är kanske de miljösidan och landsbygdssidan. Och jag brukar lite förenklat säga att vi har två ingångar i kulturmiljöarbetet på Jordbruksverket. Det ena är ju då vårt ansvar för miljömålet, ett rikt odlingslandskap. Och att värna om och bevara och också utveckla och stärka de kulturmiljövärden som finns i odlingslandskapet. Det är den ena ingången. Den andra är ju att vi är en av flera, skulle jag vilja säga, landsbygdsmyndigheter. Vi vill utveckla landsbygden, vi har också verktyg för att göra det. Och i landsbygdsutveckling så är kulturarvsfrågor och kulturmiljöfrågor jätteviktigt.
Dels vill vi ju ha folk att bo på landsbygden för att ta hand om de kulturarv som finns där. Men det finns också en annan del i detta, och det är att kulturarvet och kulturmiljön, det är en förutsättning, tror vi, för att man ska vilja bo och verka på landsbygden. Och därigenom är det också en förutsättning för att vi ska ha ett företagande och tillväxt på landsbygden. Så vi tycker att det här är saker som hänger helt ihop. Jag nämnde vårt miljömålsansvar. Vi jobbar också väldigt mycket med uppföljning och utvärdering. Vi tittar nu på tillsammans med Naturvårdsverket och Riksantikvarieämbetet på flera av kulturmiljöfrågorna i odlingslandskapet. Vi har också en trend inom jordbruket som gör oss betänksamma på många sätt. Och det är ju den strukturutveckling som vi har sett under rätt så många år i jordbruket. Där vi går från minskat antal företag och nedläggning av många jordbruk, i synnerhet i skogs- och mellanbygd. Och just nu, i synnerhet då inom mjölkbranschen, där vi, som mjölkproduktionen är ju på något sätt basen och grunden för svenskt jordbruk, har varit så under lång tid. Ja, du lyfter fram målkonflikter. Jag skulle nästan vilja vända lite på det i vårt perspektiv. Visar nog väldigt mycket win-win när det gäller kulturmiljöarbete och kulturarvsarbete. Som jag nämnde precis, så tillväxt och företagande, konkurrenskraft på landsbygden, det hänger ihop med kulturarv och kulturmiljöfrågor. De är helt beroende av varandra. Ute i odlingslandskapet så är kulturvärdena i princip likställda med naturvärdena. Genom att vi bevarar och sköter vårt kulturvärden på odlingslandskapet, så skapar vi också förutsättningar för biologisk mångfald. Och det är absolut inte unikt, men det är en väldigt tydlig win-win-situation som vi ser det. Jag står också här och håller in en skrift som jag säkert håller upp och ner nu. Men det finns några ex längst bak för er som är snabba. Vi behöver inte springa nu. Men en skrift som är lite ryckande färsk, vi tryckte upp den i förra veckan. Och här är ett sätt där vi försöker ge goda exempel till markägare och jordbrukare där de kan utveckla sitt företag genom att värna om och sköta och utveckla sina kulturvärden på sina marker. Vi ser att det här hänger ihop. Här finns goda exempel. Det är ett proaktivt sätt vi vill jobba med de här frågorna i odlingslandskapet. Jag tror jag stannar där. Ja, men tack. Jag måste säga att ni är verkligen en drömpanel. Ni svarar inte bara på frågor, ni ställer frågor också själva. Det är fantastiskt. Björn eller Ingmar som står på närmast för Johan, 43 någonstans där. Du stod på högre procentsiffra. Jag bestämde mig för att 43 kan vara lagom. Och då kan man undra hur man landar där någonstans. Björn Rising heter jag, är rätt så nytillträdd på Naturvårdsverket. Så säger jag fel eller står fel, så tycker jag vi tar det på det kontot att jag är så ny. Men varför landar jag någonstans här då? Jo, jag tror att dels så bidrar vi i arbetet genom att vi arbetar med ett antal generella frågor i miljöpolitiken. Och att det också är till nytta i kulturmiljöarbetet. Då tänker jag på liksom alla tunga frågeställningar inom miljöbalken, hänsynsregler i stort, på miljöbedömningar, miljökonsekvensbeskrivningar, tillsynsfrågeställningar och mycket, mycket annat, där vi jobbar med frågor som är till nytta för många olika frågeställningar i det arbetet. Men sen är det nog också så att Naturvårdsverket i delar av sitt arbete också bidrar ganska väsentligt ekonomiskt för kulturmiljöns bästa. Jag tänker inte minst på alla de medel genom åren som används för naturvårdsinsatser och där pengarna har nyttjats för olika former av hävd. Nu får man ju tillstå i och för sig att Jordbruksverket står ju för en ännu större andel av det genom olika EU-ersättningssystem och sånt. Men det är ändå betydande belopp som har lagts på och läggs alltjämt på hävd av naturliga fodermarker och andra strukturer i landskapet. Sen ska vi väl sägas också att i vissa stycken så jobbar vi ju väldigt mycket som systermyndigheter mellan ämbetet och Naturvårdsverket. Eller man kan säga, om ämbetet har kulturmiljödelen, så har Naturvårdsverket och HaV
tillsammans naturvårdsdelen. Så är det ju till exempel i hushållningsförordningen under 3-4 kapitlet miljöbalken, där vi ska ansvara för att ta fram riksintressen och även vägleda andra myndigheter i sådana frågor. Det gäller ju också när vi pratar om olika skyddsinstrument när det gäller naturreservat och kulturreservat, och där vi får jobba tillsammans skuldra vid skuldra och genom samverkan då förstärka arbetet på olika sätt. Sen förstås miljömålsarbetet, en jättestor del i det hela, där vi väl uttrycker det som så att det finns 8 miljömålsmyndigheter med ansvar för uppföljning och fördjupad utvärdering. Det är ju fördelat målvis egentligen, medan det är ju en lång rad myndigheter som har ansvar för att genomföra, att bidra till genomförandet av miljökvalitetsmålen. Där är vi ju i princip alla på podiet med 25 myndigheter och därutöver 21 länsstyrelser, så är det väl ändå. Och även andra. Och där är ju utgångspunkten egentligen att alla myndigheter ska ta sitt ansvar utifrån de uppgifter de har i vardagen, uttryckt genom instruktion, genom regleringsbrev och mycket annat. Och där är det väl så i dagsläget att Naturvårdsverket för sin del har inte så många specifikt utpekade kulturmiljöuppgifter i instruktionen och liknande. Dock ett antal samverkanspunkter i det hela. Så där finns det förstås utvecklingspotential också. Så 43 blir lagom. Just nu, men Björn, alltså. Jag tänkte på att om ni har, och ni har vår natur och Riksantikvarieämbetet och kulturmiljö, men ni jobbar ändå trots allt 43% med kulturmiljö. Eller hur? Ja, absolut. Ja. Jo, så, det är ju stolthet här så. Och när vi skickar pengarna vidare till länsstyrelsen så blir det liksom 91, eller vad blir det då? 94, förlåt. Ja. Så där blir det då blir det ännu mer kulturmiljö på vägen. Just det. Det är bra. Mm. Tack. Ja, jag heter... Är den på? Ja, den ska komma upp så själv. Jag heter Ingemar Berglund och vikarierar som generaldirektör på Havs- och vattenmyndigheten. För Björn, han drog ju iväg till Naturvårdsverket. Och vad som styr oss, så att säga, det är ju miljömålen då, framförallt de vattenrelaterade miljömålen och deras målsättningar och EU:s miljödirektiv då för sötvatten och havet och fiskeripolitiken och havsplaneringen då som vi ansvarar för. Och vi som central myndighet då, vi utför ju inte så mycket operativ verksamhet, utan det är oftast länsstyrelserna som liksom jobbar i det operativa skedet ute i landet då, vad gäller vattenmiljöfrågor och även havsmiljöfrågor. Och vi har ju mer en vägledande roll då. Och där ute möts ju ofta våra mål, alltså naturmiljömålen så att säga, och det är arbetet med kulturmiljömålen. Som till exempel i vattendrag där vi har olika gamla konstruktioner från flottningstiden, gamla kraftverk och så vidare. Och där uppkommer ju ibland lite konfliktartade diskussioner. Men ungefär som vi hörde från Jordbruksverkets sida här, så tror jag också att det är lite... Ska vi inte överdriva de sakerna, för de brukar ofta gå att lösa väldigt bra. Och ska vi skapa attraktiva miljöer ute i landet på olika sätt, då måste vi ju sträva efter och se till så att det blir både god kulturmiljö och god naturmiljö. För det är det vi alla vill uppleva. Sen har vi mycket indirekta effekter, tror jag, på kulturmiljön. Hela fiskförvaltningen syftar ju egentligen till att fisket ska bidra till sysselsättning och livskvalitet runt våra kuster. Och där finns det ju väldigt mycket tunga kulturmiljöaspekter. En annan uppgift som vi har är havsplaneringen då. Havsplaneringen handlar ju om att vi ska ge förslag på havsplaner. Det väger samman många olika intressen, riksintressen och så. Och där har vi ett ganska påtagligt och djupt samarbete med Riksantikvarieämbetet. Så där är det en väldigt tydlig beröringspunkt med kulturmiljöarbetet. Ja, i all korthet så. Tack. Jag har redan en här. Jaha. Johan Bergqvist heter jag, är nationell samordnare för landskaps- och kulturmiljöfrågor på Trafikverket. Varför jag hamnade här, det var dels att det var så trångt där bort. Dels så var det också så att jag borde hamna i den nedre fjärdedelen här på något sätt. För att jag trängs kulturarvs- och kulturmiljöfrågor på Trafikverket om... är ju i den här fjärde delen som handlar om miljöfrågor egentligen. Vi har ju ett funktionsmål och ett hänsynsmål inom transportpolitiken. Och funktionsmålet handlar ju i hög grad om medborgarnas och näringslivets tillgänglighetsfrågor. Vi har det stora säkerhets,
trafiksäkerhetsarbetet och sen har vi miljöfrågorna. Så jag kan liksom inte göra anspråk på att komma längre än hit någonstans till den där fjärdedelen. 12,75 kanske eller något sånt där. Det är där vi ligger ungefär. Den prioritet vi kan ge eller frågorna har hos oss. Om vi ska säga någonting mera om just den här delen av miljöfrågorna som vi sysslar med, då natur- och kulturmiljöfrågor. Det jobbar vi ju med i högsta grad integrerat idag inom Trafikverket. Det är därför vi så att säga har ett paraply som vi kallar landskap över de här frågorna. Och det har vi ju jobbat med nu under ett antal år sedan Trafikverket bildades 2010. Så har vi format landskapsfrågorna och så sent som i år, nu håller vi på att, så att säga, formera specifika landskapsmål i vår verksamhet. Och de mål som relaterar till kulturmiljö, de bygger vi ju helt och hållet egentligen på de nationella målen för kulturmiljöarbetet. Så att vi jobbar på, så att säga, delar av verksamheten jobbar naturligtvis 100, men totalt sett hamnar vi här någonstans. Ja, men tack. Jag tror att det är precis som du säger, att det kommer se lite olika för er alla egentligen, olika delar av myndigheterna. Och då är vi egentligen sista. Ja, då blev det Boverket. Då ställde jag mig här därför att jag tänkte att man skulle vara lite ärlig. Och det är så att vi jobbar nästan bara med kulturfrågor, men vi gör det inte så direkt, utan det är lite indirekt. Och då tänkte jag, då måste man dra ner, korrigera för det förhållandet. Men om man ska dra till med någon slags grov generalisering om vad våra kärnverksamheter är, så blir det här med plan- och bygglagen. Nästan, jag menar, allt som är i den bebyggda miljön lider och lyder under plan- och bygglagen. Och det är en väldigt stor del av vår kärnverksamhet att se till att kompetensen och efterlevnaden och så att säga att den används på ett så bra och enhetligt sätt som möjligt. Men det är inte vi som statlig myndighet som utövar, utan det är ju kommunerna. Och vi gör det här. Så det är alltså, det är mycket så att säga kompetenssatsningar, undervisning, så att säga, seminarier, dokumentation, vägledning kring plan- och bygglagen. Titta gärna på vår hemsida om plan- och bygglagen. Där finns det också ett särskilt temaområde som just handlar bara om detta med kultur, arv, kulturvärden, kulturmiljö. Så att på det sättet så, ja, så det var det ena kärnverksamheten. Den andra kärnverksamheten vi jobbar med och är så att säga samordnande och ledande för plattformen för hållbara städer, och där handlar det ju om att, så att säga, nu bygga framtidens kulturarv på ett så bra sätt som möjligt. Tredje grejen ska man kunna säga Boverkets byggregler, och där skulle jag nästan vilja spetsa till det lite så här och säga så. Vi är nog, på den punkten jobbar vi nog väldigt aktivt med det som jag skulle våga dra till med det största hotet mot kulturarvet. Vi är de enda som på allvar tar tag i den frågan. Och då tänker jag på, vad är det största hotet? Brand förstås. Boverkets byggregler, de handlar bland annat om hur man ska skydda städer, byggnader och allt annat mot risken för brand. Fjärde området, boendefrågor, då är det kanske lite off så där. Men så typ en 80% då, men med korrigering för att det inte är i direkt aktion på alla fronterna, utan via ombud som vi agerar. Tack. Och tack alla för uttömmande och engagerande svar. Nu var det så att vi har faktiskt en fråga till, och vi tyckte det var väldigt fiffigt det här med att vi skulle visualisera nu, så att man så här vid höstmötets slut, vi har hört mycket, lyssnat till mycket, skulle få en bild. Många av er har redan svarat på den här frågan, så det som gäller nu för den här övningen, det är att ni bara placerar er igen och snabbt och rappt ger oss de där
talen. Jag är helt fascinerad. Vi har en grov skala från 0 till 100. Vi har fått ut jättemånga decimaler här bara på en liten stund. Så att, nu ska vi kolla bilden av relevans. Hur relevant är er verksamhet för kulturmiljön på denna 0 till 100 skala? Och då, eftersom ni har varit så effektiva så behöver ni inte beskriva det. Utan det är bara en enkel uppställning. Hur relevant är er myndighetsverksamhet? För det ena var ju, hur aktiv är ni? Det andra är så här, hur relevant är er verksamhet? Och sen vill vi också höra de här procentsatserna då. Kör gärna två decimaler den här gången. Var har ni ställt det någonstans? Förlåt. Riksantikvarieämbetet 100%. Skogsstyrelsen 99,9%. Boverket 83,2. 98,5 från länsstyrelserna. 99,91. Jag ville toppa Monikas notering där. 76,32. Trafikverket hamnar på 71,5 ungefär. Det beror på att jag kommer inte längre. Och Havs- och vattenmyndigheten ligger på 54,31. Det var intressant, för jag ligger på 54,32. Hörrni, tack. Hörrni, en varm applåd. Ja. Jag stod här och funderade på hur vi är, vi myndighetschefer och myndighetsföreträdare. När vi ska berätta om vad vi gör, då vill vi gärna berätta vad just vi gör, eller hur? Och jag har genom åren blivit mer och mer fundersam på om vi egentligen jobbar med så väldigt olika saker. För att jag menar att det, oavsett om man jobbar med skog eller trafik eller fiske eller natur, så jobbar man med människor. För att vi är ju representanter för statsförvaltningen, och vi ska ju genomföra olika politikområden med antingen med regler och lagar eller andra medel. Men i syvende och sist så handlar det om att få beteenden hos människor, alltså medborgare, att förändras i en bra riktning. Och det tror jag förenar oss mer än att vi liksom skiljer ut oss i våra olika politikområden. Tack. En ännu varmare applåd för de orden. Jag tänker, innan Lars säger några korta avslutande ord, skulle jag gärna vilja att vi ger en varm applåd till Knut och Micke, våra skyltpojkar. Nu kommer det. Tack för det, Kesar och Eva. Ni fick en applåd inledningsvis. Ni får leva på den ett tag till. Tack till alla GD-kollegorna också. Jag tycker det här var en otroligt stimulerande och spännande övning. Det är som sagt, det är jättekul att ni hade möjlighet att komma hit. Det visar verkligen, tycker jag, väldigt tydligt på det här. Monica sa det att vi hanterar en helhet. Så landskapet är en helhet och dess värden är på något vis ofta väldigt beroende av varandra. Det tycker jag är väldigt tydligt när vi står här tillsammans allihopa. Hur vi hänger ihop. Hur vi också på något vis har en uppdragsgivare, samhället, allmänheten som vi alla delar i att jobba som myndigheter. Och att det finns en inbyggd komplexitet och hantera olika aspekter av samhället i någon form av... Ja, det blir ändå lätt stuprör, och hur viktigt det är idag med att vi förmår att samverka på ett effektivt och bra sätt på tvärsen över de här olika sektorerna som egentligen delar upp någonting som kanske i grund och botten på många sätt är odelbart. Som sagt, jättespännande, jättekul att ni kom hit. Det här får vi, Monica, säkert göra om någon gång i någon annan form och hitta något spännande sätt att gå vidare på. Jag vill bara ta lite till utav er tid. Tacka er alla för att ni har varit här, delat de här dagarna med oss.
Det har varit ganska intensiva dagar. Jag tycker Eva och Kesa vittnade om det alldeles innan ni gick på, när ni gick på scenen här också. Att det har hänt väldigt mycket. Det finns, tror jag, för många av oss väldigt mycket att bearbeta. Personligen tycker jag det är oerhört stimulerande att få avsätta ett par dagar så här. Och jag försöker också öppna mig själv, öppna mina sinnen, vara mottaglig för nya tankar och idéer och försöker att aktivt lyssna och ta in och möta och kommunicera med så många som möjligt under de här dagarna. För mig har det varit väldigt, väldigt givande möten med väldigt, väldigt många av er. Jag hoppas att det har varit så för er del också. Det jag kan konstatera är också att vi har lyckats engagera, ja, både oss själva men också vår omvärld, tror jag, digitalt inte minst, via webbsändningar och via Twitter. Om jag har fattat saken rätt, så någon gång under gårdagen då trendade hostmote på Twitter. Alltså det var den mest retweetade, mest twittrade hashtaggen i hela landet under gårdagen. Och det tycker jag är ett väldigt gott betyg till oss allihopa här. Och det visar också på att det finns ett intresse utanför de här väggarna för de här frågorna och det vi har diskuterat under de här dagarna. Så, jag tänker inte säga farväl. Jag tänker säga på återseende. Jag skulle vilja, innan vi skiljs åt, att vi skickar en liten tanke till alla dem, ingen nämnd men heller ingen glömd, som på något sätt har gjort de här dagarna möjliga för oss allesammans. Ska vi inte ge dem en riktigt, riktigt varm applåd, hörni?